Hejsan! Idag tänkte jag ta mig an Mission Inspiration för juli månad. Färgerna som är förslag var Yellow Ochre, eller hur det nu uttalas. Och det har ju inte jag, men jag tänkte om jag blandar de här två så blir det en sån här lite gulgrön ton. Sen var det Burnt Orange, och det har jag inte heller. Men jag har den här metalliska, och den är ju inte riktigt orange, så det är grälligt orange. Så den tänkte jag ta. Och sen skulle man ha grått, och då har jag lite ljusgrått, och sen har jag en som är lite mer mellangrå. Så jag kanske kombinerar ihop dem. Ett av stegen är att man ska ha ett foto av sig själv eller ett självporträtt. Så jag försökte rita mig själv. Jag vet inte, det är nog inte speciellt likt. Men glasögonen är där i alla fall. Och det skulle man använda. Och sen skulle man använda kaffefilter eller tepåsar. Så jag tänkte ett kaffefilter passar nog med den idén jag har. Och sen har jag ett papper från denna som jag tänkte börja använda. Och jag har lite klergesso i botten för att hjälpa färgerna flytta sig. Och då börjar jag.